Först och främst, hur har du upplevt de här dagarna nu efter det ni fick uppleva här på Friends i fredags? Nej, men självklart har man mått bra, så är det ju. Jag menar, det stora målet med den här samlingen var ju såklart Frankrike-matchen. Att det blev som det blev på det sättet det blev framför ett fullsatt Friends. Det är de där matcherna man kommer komma ihåg när man har slutat spela fotboll. Och den stämningen som var efteråt, jag tror nästan hela arenan var kvar en bra stund efter slutsignal. Och det sker inte så ofta, så de minuterna vill man gärna suga åt sig och komma ihåg. Ni fick ju ledigt efter många stack iväg och tog ett dygn med familjerna. Hur är det att samlas igen då för vad som är kanske inom situationstecken bara en träningsmatch? Ja, men det är det ju absolut. Och det var som jag sa, att allt fokus har ju bara såklart legat på Frankrike, och det har ju varit den stora matchen nu. Men det var ganska skönt att få ett dygn och komma iväg och liksom ett litet avbrott. Och sen nu när vi kommer tillbaka så glömmer vi Frankrike och siktar mot Norge. Det som är viktigt är med de resultaten vi har haft med landslaget. Har vi varit framgångsrika nu på slutet, och det är klart att vi vill avsluta den här säsongen med ett bra resultat igen. Och vi vet ju att han spelar i stort sett alla de som inte startade matchen mot Frankrike. Du kommer få starta, du kommer vara kapten. Hur viktigt är det för dig att visa upp det i de här matcherna? Du fick även samma roll mot Portugal i träningsmatchen efter Vitrysslands VM-kvalet. Nej, men absolut. Jag menar, jag vet själv, jag kände att jag var tvungen att visa någonting senast mot Portugal. Jag hade inte varit med under Jannes tid och varit skadad. Och det var väl lite läge att visa att man vill vara med och tampas. Hade ju såklart större förhoppningar om att slå mig in och få starta matchen mot Frankrike. Nu blev det inte så, man fick spela lite. Så att det gäller att vara där och visa att jag vill vara med och att jag vill ta mig tillbaka in i startelvan och inte bara vara med i truppen. Gjorde ju ändå lite avtryck mot Frankrike, får man lov att säga. Ja, på något sätt så kommer man ju att bli ihågkommen, den där galningen som löpte i varje fall. Hur speciellt ska det bli att möta Lasse Lagerbäck då, som nu basar över Norge? Ja, nej, men det kommer väl alltid bli lite speciellt, så är det ju såklart. Och det är framförallt kommer det säkert att skrivas lite om det i media och pratas om det. Och det är väl en självklar... Jag har ju haft Lasse själv som förbundskapten, och han var nyligen här. Så att det är klart att det blir intressant. Och det är vårt grannland, så att man vill ju alltid slå grannländerna extra mycket. Vad tror du Janne vill skicka för signaler när han satte kaptensbinden på dig? Ja, jag vet inte. Jag tar gärna emot den och såklart och är glad över det. Jag har provat på det förr, och det är nära att spela i landslag och vara kapten, så att, ja, det ska bli roligt. Det är inte bara åldern som avgör? Nej, jag hoppas inte bara åldern i varje fall. Ja, det är bra. Lycka till! Tack!